Ett. Två. Kör. De är iväg snabbt långt ut. Nummer 5 Hugo Bäck. Vi har längre ut också. 6 Nordby LD. Hugo Bäck tar hand om kommandot. Där bakom följer nummer 1 Optansfröken. Tredje invändigt ser vi 3 Norheim Borka. Där finns också i andra spår 4 Nordby Kuling. Snabbast ur tilläggsvolten 8 Västpol Gladiator. Har i sin rygg nummer 9 BV Rune. Hängandes ut i spåren gör 15 Åsrud Vilja. Samtidigt som nummer 5 Hugo Bäck kommer upp till 500 meter. Då backar Åsrud Vilja. 500 meter har vi nu på 27,6. Backar ner i fältet gör Åsrud Vilja. När vi nu har dem med 1500 meter hem. Hugo Bäck leder, 6 Nordby LD är på utsidan i rygg på ledaren Optansfröken, tredje invändigt Norheim Borka, nummer 3 har i sin rygg 4 Nordby Kuling, där finns utvändigt i andra paret 8 Västpol Gladiator, skuggas av BV Rune nummer 9, då provar ifrån kön 14 Våler Nikolaj ett avancemang ut då också 9 BV Rune, så även Västpol Gladiator. Körning på många händer nu när vi Hugo Bäck strax kommer upp till passering. 1000 meter har avverkat varvet där. Får då press av nummer 8 Västpol Gladiator som är varvet till mål. Tar över kommandot. Vi varvar på 27,1. När vi nu ska ut på slutvarvet har vi Västpol Gladiator fram där utvändigt. Då 14 Våler Nikolaj. Där finns också 9 BB Rune 15 Åsrud Vilja. Längre ner också Tangenhåp. Vi har där bakom också nummer 11 BV Sture. Då pressar Våler Nikolaj, tar över kommandot när vi nu går ut på den sista bort den långsidan. Våler Nikolaj, Västpol Gladiator. Där första häst i andra, nu 9 BV Rune. Med där bakom 15 Åsrud Vilja, invändigt Hugo Bäck öppnar upp en lucka. Diskvalificerad häst nummer 6, Nordby Elde, Olle Alsén. Upp nu som sjätte häst, där ser vi 13 Tangenhåp när vi nu strax ska in i slutsvängen. Vi har dem där med 14 Våler Nikolaj främst på utsidan, BV Rune. Västpol Gladiator är i rygg på ledaren. Åsrud Vilja tassar med på lätta fötter i andra paret utvändigt. Då pressar 9 BV Rune på Våler Nikolaj med där bakom Åsrud Vilja. När upploppet nalkas så har vi där framme Våler Nikolaj, BV Rune som tredje på väg ut i tredje spår nu 15 Åsrud Vilja. Våler Nikolaj, BV Rune sida vid sida, grepp i andra spår för BV Rune. Vi har här in mot mål guldklockvinnaren från igår med nummer 9 BV Rune, Matsi Ljuset.